Sen är då frågan när är temperaturen i termos 1 är 50 grader. Så Då sätter jag in 50 istället för y och löser ekvationen. Jag får då 50 är lika med 85 gånger 0,86 upphöjt till x plus 10. Subtraherar med 10 på båda sidor får jag 40 är lika med 85 gånger 0,86 upphöjt till x. Jag dividerar med 85 på båda sidor. Så får jag 40 genom 85 är lika med 0,86 upphöjt till x. Och Så ser jag om det blir några snälla värden. Det blev det inte. Då behåller jag den. Och Så tar jag log på båda sidor. Jag logaritmerar båda sidor. här Då Så får jag lg 40 genom 85. 5, lika med X multiplicerat med Lg 0,86. Alltså så får jag följande. Jag får att X är lika med kvoten av Lg 40 genom 85 Så genom Lg 0,86. Så X är ungefär då och svaret kommer att bli i timmar. 4,997 det blir ungefär 5,0 timmar. Så, så svar. Temperaturen i termos 1 är 50 grader Celsius efter cirka 5,0 timmar. Så där.